Oh.
Vad tycker ni om projektet i sig då? Det är jättebra. Hur har ledarna varit som har suttit hos er? Det är de som har varit snälla och duktiga. Vad var det roligaste med projektet i sig då? Detta. Detta här? Ja. Okej, ska man göra detta ofta kanske? Ja, jättebra. Vad vill ni säga? Ge oss